Alla verkar vi ha fallit för trenden. Vilken då, undrar ni? Jo, jag pratar om hoverrig till abborren. Ni vet den här finesstekniken från Japan. Så jag börjar som jag alltid gör. Jag källgranskar och letar upp sanningar. Jag pratar självklart om stället YouTube. Stället där alla kan lära sig allt. Så jag la åtskilliga timmar och sökte på allt jag kunde. Jag såg att Flinkan hade ett galet fiske i senaste videon, som så många andra. Så efter mycket tid och letande på nätet så klickade jag på knappen köp. Nu återstår det hela bara att vänta. Kompisar, vi behöver verkligen snacka. Ni vet det här med hoverig, det som kanske är det hetaste som man ser på sociala medier nu, ever. Ja, det tänker jag att vi ska djupdyka lite idag. Och mina erfarenheter så här långt när jag har testat det. Nu får ni ta det här med en nypa salt. Jag är absolut ingen expert på detta, bara så ni vet. Utan det jag pratar om, det är saker som jag har sett och vad jag har läst mig till och vad jag har testat. Vad som har funkat för mig. Och så kanske vi kan djupdyka lite i beten, olika typer av krokar, vad funkar och så vidare. Hur har jag tagit hem? Och ja, som sagt, mina erfarenheter och vad jag har läst och vad jag har sett på internet. Så, hover rig. Vad är då detta fenomen som man nämner som hover rig? Jo, det är ju helt enkelt så att det är en krok. Eller det som vi svenskar eller här hemma förknippar med hover rig är väl det som japanerna och det kallar för mid-strolling egentligen. För det finns ju hover-strolling som jag tror att det är många som tänker att det här med hover rig är egentligen en teknik från Japan, alltså JDM-marknaden, Japanese Domestic Market, som har blivit superhett det sista och som har varit hett i Japan en längre tid. Där de, om vi ska dyka in lite på vad det hela heter då, om vi tar och lägger upp ett namn som är här, hover strolling. Då är det så att det är en teknik som japanerna använder som är ett bete som du fiskar högt upp i vattenkolumnen. Du gör det med ganska lätta krokar, lätta beten. Här har jag riggat en, jag tror de här heter Dominator, som finns på borrbutiken. Med en Decoy Jig 1-krok. Super, super tunn. Väger typ skit och ingenting. Jag kan ta fram en krok så ska ni få se. Kroken är verkligen pytte minis. Som ni ser här. Det som gör den här kroken ganska speciell, det är, jag vet inte om ni ser det, men den har lägre kroköga kontra krokspetsen. Vilket gör att du får betydligt bättre krokningsegenskaper. Då spetsen är över den. Kontra en vanlig krok, kan ni se här. Jag har tagit fram en annan krok som jag har testat också. Som faktiskt har... Men det var det jag gjorde. Jag menar, man tar vad man har. Men här har ni till exempel, då ser ni att avståndet på dem, om jag håller dem bredvid varandra, ser ni att det är betydligt lägre. Krokspetsarna är ganska jämnt, men öglan är lite lägre. Så det gjorde jag, och så har jag kört tungsten. Tungstens nail weight från, för mig jag körde från Darts på den riggningen. 1,8 gram. Jag har köpt från borrbutiken 1,3 grams. När jag testade första gången så körde jag 2,7 grams. Det här är liksom vanliga blyvikter. Jag har testat lite. Eller så. Men här, jag vet inte om ni ser det. Men där inne är i alla fall en nail weight som ligger precis längs med huvudet. Hela grejen med hur jag har kommit fram till att japanerna riggar detta, det är att de sätter kroken väldigt, väldigt högt upp i betet, alltså verkligen liksom i toppen av betet, och så kör du nailweighten precis under den, ganska tätt in på här i huvudet, vilket gör att den får en ganska dartande gång, och när du tar hem den så blir det att den liksom flashar sida till sida så här. Så kan man fiska den. Det är det som japanerna kallar för hover strolling, och det fiskas snabbt med små twitchande rörelser samtidigt som du vevar hem sakta. Så. Sen har vi det som blivit väldigt populärt här i Sverige.
Och det är ju den här typen av krok som heter en hoverjig. De som jag har skaffat är från Bite of Bleak. De är 5 grams. Är det? En 3-0 och jag har skaffat 4-0 ifall det är så att man vill ha lite större beten. Men 3-0 i alla fall. Och sista gången jag fiskade, eller då när jag fiskade med detta, det var tiden jag spelade in detta, så var det faktiskt igår. Visa lite bilder och sånt från det. Det som man ska tänka på, det är att man trär in den här racken, så ser man kan göra en bättre rigg här i studion. För man får vara lite försiktig, för den river lite beten om man gör fel. I vilket fall som helst. Men, vad ska vi snacka om i denna videon då, tänkte jag, när det kommer till hover rigs. Jag tänker jag lägger upp ett litet skärmdump här från Nordanger Fishing. Vad han förklarar med hover strolling, mid strolling och så vidare. För detta är med den här kroken så kommer du djupare och du kommer ligga längre ner i vattenkolumnen. Men jag ska förklara lite hur jag tog hem betena. Och så ska jag visa hur man kan rigga dem på ett enkelt sätt. Man får vara lite försiktig helt enkelt. Så, den här använder jag. Nu då som jag har haft bra fiske på, det är den här Juggle Minnow från Six Sense. Det är ett 9-pack får man. Jag får mig att de här är runt 10 cm, det är 4 inch. Så att 9,5-9,6 cm. Ja. Så hur riggar du den med en sån här hover jig skalle? Men betet är, det som jag tyckte var schysst med detta är att det liksom, det rör sig lite, det dartar väldigt fint när man droppar det. Men det är liksom ganska trekantigt, platt rygg. Så jag gör helt enkelt så att jag mäter ut nosen här och lägger liksom kroken emot. Då vill jag ha, ni ser att jag har kroköglan här. Ta och gör så att jag håller helt enkelt på betet där den går. Och så går jag väldigt, väldigt, vi får se om man kan zooma in lite på det här då, väldigt, väldigt nära. Sticker in och så ligger jag tight in på ryggen och föser betet lite framåt så här. Försöker rigga så bra det bara går. Och så går den ut. Ni ser när den har liksom gått runt så här, då är det dags att trycka ut den där. Och då kommer det bli en ganska bra riggning. Sen så gör jag så att jag puttar betet samtidigt. Jag trycker här och puttar betet in i den här liksom själva tyngden in i betet så här. Det är lite svårt att visa på kameran, men jag liksom trycker, puttar och trycker samtidigt tills jag kommer fram till krok ögat här. Där. Så man liksom föser på betet. Så. Nu vill ni vara försiktiga, för det som hände med denna rackan, det var att jag drog för mycket samtidigt som jag försökte putta. Så försiktigt, försiktigt gör vi så att vi liksom pressar ner den rackan där samtidigt som vi drar den framåt och så puttar ner och så skjuter vi in den. Så! Då får ni en riggning som ser ut så där. Kanske inte den rakaste presentationen jag gjort, men inte helt fy skam. Så, vad är då hela grejen med det här? Men istället för att ha en tyngd här som gör att den dyker ner så, så får du ett gött häng på betet i luften, eller luften i vattnet. Den liksom hänger och oregelbundet dartar ner, och så när du tar upp den så kommer den liksom upp så här och sen sjunker den. Så hur fiskade jag hem den här igår för att få bra ja, men jag fiskade under kanske en timme max och hade typ påslag i varje kast. Sen dog det av lite, så då testade jag en annan teknik med den. Men jag gjorde så här att jag, när fisken var väldigt, väldigt aktiv, så kastade jag ut över grynnan och så liksom
skakade jag lite på spöet så här. Svårt att visa nu, men jag skakade samtidigt som jag tog hem försiktigt, pausade lite och så fortsatte så. Så då får du liksom att den jerkar hem ganska rejält. Och det smällde på hela tiden. Sen när fisket dog av lite, kastade jag ut, lät jag den droppa och liksom typ jiggade hem den som vanligt. Eller så. Sjukt bra påslag på den liksom hela tiden. Så det var jätteeffektivt. Det var liksom det enda de ville ha igår. De ville verkligen inte ha... Jag försökte presentera jerkbaits och eller crankbaits och allt möjligt liksom. Ingenting. Chatterbait ville de inte ha. Vanliga jiggar ville de inte ha. Utan de ville verkligen ha det här. Det var otroligt tydligt att de ville det. Men, ska vi prata lite om olika beten som kan funka bra till den här tekniken? Jag, när jag har grottat ner mig lite på nätet så verkar det som att man kan använda det mesta. Men de här från Dominator som finns på borrbutiken tycker jag är ruskigt schyssta. De har liksom en ganska snäv profil, ser väldigt betesfiskaktiga ut. Otroligt realistiska. Den här har ju varit liksom, nu är jag, mest för jag hade otroligt bra fiske på den, men de här, Hover Minnow, eller Juggle Minnow, funkade superbra. Och den här färgen var fantastisk ute i Kinneviken, ni som fiskar här. 4K Bluegill heter den. Funkat superbra. Ett annat bete som jag har testat denna tekniken på, som också var schysst. Jag fick en del påslag på den när jag bara liksom skulle testa. Så se om jag kan lägga upp en bild på det och hur jag riggade den. Då riggade jag med en sån här tjock jäkla grej och en vanlig sån krok. Men den här typen också liksom väldigt... Ska se vad den här heter. Den heter Blade Minnow från Strike King. Köpte också på borrbutiken. Funkar också superbra liksom. Får också en jäkligt bra dartande gång. Den har också väldigt platt liksom på ryggen som ni kanske ser. Avsmalande lite neråt. Funkar superbra. Den här tror jag på faktiskt som en liten sån finessig grej. Det här är en Westin Hollow Tease. Väldigt liten paddel. Smal övergång. Jag tror att den här har ganska bra rörelser. Här får man liksom, i och med att den är så här ihålig, så tänker jag att man får vara försiktig med vad man sätter vikten i den. Men det här vet jag att några på nätet har pratat om, just de JDM-betena som finns. Många av dem är ihåliga. Men vad jag har läst och sett lite också är att man faktiskt kan testa en del creature baits som denna. Det här är en Guggen Bandido Bug, tror jag den här heter. Platt. Jag tror att den här kommer liksom darta och dyka lite också om man riggar den. Jag tror fördelen är om du inte har alldeles för stora och för breda klor, så får den ganska bra rörelse. Den här är också rätt intressant. Jag kommer inte exakt ihåg vad den här heter. Jag får nästan kolla upp det och så lägger jag ett namn här. Vad den här heter. Men det är en Westin i alla fall. Någon av deras creature baits. Men det som jag tyckte var lite intressant och någonting som jag faktiskt ska testa, det är att rigga typ vanliga stickbaits liksom. Som dessa. Typ. Kan man också rigga med en... Hoverig, och då får du ju dessutom liksom en helt annan presentation på dessa. De kommer liksom verkligen dyka och simma ner. Kan tänka mig att det ser ut lite som en betesfisk som dyker. Så att jag tror så här helt enkelt att oavsett vad du testar så kan det kanske inte gå fel. Testa det liksom, go crazy med det. För jag tror att vi har nog bara liksom skrapat lite på ytan på hur mycket på vad som liksom kan tänkas funka i denna tekniken. Jag tror att man ska vara lite lekfull. Jag tror man vinner mycket på det. Lekfullhet.
Och så testa rigga liksom på massa olika sätt, så som det är som du tycker. Och grejen är så här, man behöver inte glida in och köpa en otroligt massa dyra beten. Jag vet att det finns ett välkänt märke som säljs i trepack för runt 70 spänn liksom. Superdyrt, superdyrt, men alla lägger pengarna på det man vill. Men jag tror så här, ett tips från mig. Stirra inte blinda på det enda som ni ser på sociala medier, utan testa det. För jag menar, efterfrågan och tillgång är svår. Ibland är det svårt liksom att få fram grejer. Men de här får du ett 9-pack. Har funkat superbra. Och det jag får säga då, som är liksom grejen, är att det är lätt att rigga sönder betorna. Som denna. Nu är det så här att de här funkar superbra som en trailer på till exempel ett chatbait. Och det jag hade var att när abborrarna var liksom lite sådär försiktiga, då nöp de av tailen på denna. Men ett pintail sån här på ett chatbait funkar superbra också. Och grejen är så att du får, när vi ska prata om chatbait i en annan video, tänker jag, lite längre fram här eller snart. Och det gör sjukt stor skillnad vad du har för trailer på dina chatbaits. Ju mer flärpa du har bak, desto trögare är de att kasta ut. Du kastar mycket, mycket längre med en smalare profil på chatbait. Och de rör sig lite olika. Men det jag menar, det jag vill säga i alla fall är, utan att svamla alldeles mycket, att släng inte de här betarna som är lite fel. För de går liksom att fixa som en trailer. Ja. Helt enkelt. Nu är det så här, va. Jag skulle jättegärna vilja att du skriver i kommentarsfältet dina erfarenheter kring det här med hoverjigs och så vidare. Och som sagt, spana runt lite marknaden, för jag vet att det finns en uppsjö utav de här typen av beten som funkar väldigt, väldigt bra till hoverjigs. Du behöver liksom inte leta efter de absolut dyraste, utan testa, köp någonting där du får många i förpackningen, för att du kommer rigga sönder dem. Och grejen är så här med den här typen av krok som är här. Den sliter gärna. Får du liksom lite annan fisk, så sliter du loss den, så du kommer förstöra väldigt, väldigt, väldigt många jiggar. Så enkelt är det. Det är ofrånkomligt, för att beroende på var du köper dina jiggar så gjuts de i olika plastisålar som håller olika bra. Det är liksom bara så det är. Så att köp ett gäng. Testa detta. För mig funkade det superbra. Och det är en teknik jag kommer laborera med väldigt, väldigt mycket i år. Och jag tror att det är någonting som fisken, jag ska inte säga att de inte har sett det, för det har de säkert, men det är lite annorlunda, och det jag har sett från vattnet är att de rör sig förföriskt, och jag tror att fisken har svårt att inte ta dem när det ser ut som en döende betesfisk som håller på och rycker och sliter och oregelbundet liksom. Ja. Men som sagt, skriv där nere, vad rekommenderar du? För det är alltid någon i kommentarsfältet som kommer kunna lära sig någonting av det här. Och har jag svamlat alldeles mycket, så be om ursäkt. Men du, till nästa gång, ha det så jäkla gött. Tajta spön och ett jävla skitfiske på dig. Nu får man inte säga jävla, men ha ett riktigt skitfiske. Och har du inte anmält dig till borrabstinensen än så länge, så tycker jag att du ska göra det. Information om det finns i min och Mickes podcast. Där kommer vi hålla uppdateringar hela tiden. Ta hand om dig, så syns vi i en video snart igen. Peace out. Hej.